Jag har köpt en mikrofon. Hallå? Så jag heter Snowball. Det här är Snowball som talar. Hallå? Jag hoppas att det ska bli bra ljud i videon. Man får ju alltid hoppas det liksom. Till en ny Halloween-video här på min kanal. Idag tänkte jag faktiskt laga mat. Ja, är det rätt? Jag ska laga mat. Det man behöver är pasta, lite grönsaker och sånt där. Och jag tänkte visa er närmare på ingredienserna jag kommer att använda. Så istället för att dra ut på tiden så kör vi. Det man behöver är spaghetti. Det spelar ingen roll vilket märke. Man får ta det man tycker om. Jag tog den här. Så behöver man 2 paprikor. Eller hur många man vill. Det spelar inte heller någon roll vilken färg. Sen lite tomater. Lite gurka också. Och majs. Sen är det klart. Ja. Och det här är jättelätt. Jag tänkte att vi ska börja med att koka pastan. Jag tycker att vi sätter det här på kokning. Så hoppar vi vidare till nästa steg. Och är ni ett barn eller typ omyndiga eller vad man ska säga, så ha en vuxen, för att knivar, det är vast. Man kan gilla sig, vuxna ju också gilla sig. Även jag skulle väl också behövt ha en vuxen här i sällskap, men Erik jobbar och ja. Vi börjar med att ta bort den här lilla, jag brukar skära ut den. Som sagt, var försiktiga. Man ska vara försiktig när det gäller kniv och sånt där, vast och sånt där. Alltså ni ska se mig på jobbet. Jag är extremt klantig. Alltså jag gillar mig, jag tappar saker och ja, jag är lite klantis. Hur är jag? Isäk, oj, jävlar vad det flyger i. Oj, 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 oj. Det finns säkert något smidigare sätt man kan göra det här på, men jag är inte känd för att vara smart. Jag är liksom känd för att vara klantig. Och nu ska man liksom få bort allting här i alla, vad heter det, frön. Heter det så? Frön. Vad fan har jag gjort här? Men gud, det har bara smittat ut sig. Snyggt, Marina. Snyggt. Anyway, det som är här är det jag ska få ut och utan att förstöra det här, för vi ska fylla paprikan med spagettin sen, så ja. Pastan är klar och jag har försökt ge ett ansikte på ena paprikan. Den har varit lite dålig, men öga och typ mun där ish. Och jag kom på en grej. På den andra paprikan så har jag liksom skört ut så att det blir liksom, den har toppat mig liksom som en hatt. Det var så jag skulle gjort på den första paprikan, men jag glömde av det. Men skitsamma! Är det Halloween? Det behöver inte vara rakt. Det behöver inte vara snyggt. Det behöver inte vara perfekt. Det är Halloween för 17. Då ska det vara snett. Och ojämnt. Då ska det vara snett. Och skett rätt och helvete ska det vara då också. Nej, men skämt att säga. Jag tänkte ge ett ansikte på den här också. Så att, ja. Ska se här vad det jag höll på, tror jag. Och som sagt, man ska vara försiktig när man håller på med kniv. Man kan göra illa sig. Hur många av er får stress nu när jag liksom typ står så här och bara, hallå? Åh, jävlar, jag höll på att skära mig i fingret. Som sagt, man ska vara försiktig. Okej, jag försökte göra som på en pumpa, men det gick inte så bra. Men som sagt, det behöver inte vara rakt och snyggt. Och kan ni göra det här bättre än vad jag kan, så är det bara plus. För att jag och lagar mat, vi brukar inte gå så bra ihop. Men nu, när vi har gjort det här, så ska vi hacka upp gurka. Och så ska vi hacka upp tomaterna och så hälla ut vattnet från majsen. Och sen är det dags för det roliga, men när jag hackar upp grönsakerna, det behöver ni inte se, för jag tror att ni vet hur man gör ändå. Så att det gör jag också ofkan, så vi kommer tillbaka när det är dags att fylla dödskallarna, vad man kan säga. Paprikorna. Pastan här också, jag har haft i lite mjölkfritt smör, alltså jag har haft i veganskt smör, så att det här är då veganskt. För er som vill veta det liksom, så att yay! Nu blir vi glada här. Då tar vi pasta och fyller upp den här paprikan. Och så tappar jag på golvet, men ja. Förhoppningsvis så kommer inte ni att tappa mat på golvet. Det är bara jag som är jävligt klantig. Och så får man fylla upp till en mängd som man själv tycker är bra. För vi ska få plats med grönsaker också.
Så, fyllt upp den första paprikan där. Misstolka inte, okej? Okay? Inga misstolkningar här inte. Nej, nej, nej. Så, då kan vi häva i lite majs. Bra det, så där. Så. Och vi som undrar så har jag faktiskt sett att tänderna innan. Även om det inte ser ut så, så är det. Ska vi se, kan de här paprikorna stå så som jag vill? Det hade varit väldigt trevligt underlättat. Så tar man i lite gurka. Lite tomat. Så! Och sen är de färdiga. Ta-da! Hoppas ni gillar den här Halloween-videon och ja, hoppas att det ska smaka ifall ni testar det här. Så ses vi nästa. Hejdå!